Okej, så vi är här på EM Cologne och vi står här med Hjärnan som igår kvalificerade in till LCS med H2K Gaming. Ja, hur känns det? Det känns bra såklart att kvala in till LCS. Vi har ett år sedan tror vi började spela nästan till med Voidel också och Damne och Förbyben. Så vi har spelat tillsammans ett år och första gången så missade vi ju kvala in mot Superhot Crew. Då spelade vi med Santorin i djungel. Vi lyckades inte ha, vi hade ingen direkt bra plan, vi trodde vi skulle komma in enkelt och ja, vi förlorade med 3-0 helt enkelt. Så liksom, vad var skillnaden den här gången då? Var det fråga om att ni var mycket bättre förberedda eller liksom, vad hände? Den här gången hade vi ju haft en coach, vi har haft Prolly som våran, vad ska man säga, han har varit vår coach, analys, han har kollat på deras games, fixat mycket mer med picks och bans. Jag tycker själv vi fick mycket bättre picks än vad de fick i alla tre gamesen. Vi hade en bra strategi och ja, allt var mycket mer förberett. Och alla spelare behöver inte tänka på vilka picks vi ska köra och kolla upp för dem. Det gör vår manager och coach och allt sånt. Så vi behöver inte oroa oss för något sånt. Det var ju det, under mässan av 2014 så spelade ni ju då tillsammans med Cloud9 Eclipse. Och ni verkade dominera mässan av Challenger-scenen då, åtminstone av turneringar ni hoppade in i. Och sen så förväntar sig då de flesta nästan att ni skulle kunna ta Copenhagen Wolves nu för bara några månader sedan för att se in i LCS. Men där så blev ni förlorade då 3-0 och jag menar, satte det något avtryck på dig? Liksom, funderade du på om du ville fortsätta spela efter det eller ville du bara fortsätta försöka kvala in direkt efter? Liksom? Det var ju inte, alltså man blir ju inte jätteglad när man åker till LA och sen så förlorar man 3-0 liksom, när vi trodde att vi hade... Ja, det kändes som att vi hade en chans att vinna i alla fall. Vi spelade alla bra i våra scrims och liksom, allting gick ganska bra. Men så var det där igen, att vi inte hade säkert någonting jätteplanerat i picks och bans. Och ingen speciell strategi in-game heller som vi tänkte köra direkt. Vi bara körde liksom solo, alltså som vi gjorde i scrims. Vi bara latchade runt och bara hoppades på att någon lane skulle få lite övertag. Och sen bara fortsätta köra på den lanen och sen bara vinna. Liksom. Men när ingenting sånt händer och... De får, ja, de vinner första gamet och då blir alla liksom lite sura och sen så går det bara ut från det. Jag tror nog den största stjärnan i ett lag utan tvivel är Febiven som spelar mid då och som verkar bara totalt dominerat den här turneringen. Och jag menar, hur ser du, var ska du platsa honom när det kommer till så här LCS mids där du har liksom spelare som typ Froggen och liknande? Liksom, tror du att han platsar han med dem än eller tycker du att han liksom fortfarande har ett tak han kan klättra upp till rent skillmässigt? Ja, han har ju lite kvar att lära antar jag, men han är inte långt ifrån här, utan han är ju... Jag skulle nog säga att han är lika bra som Froggen i alla fall, skulle jag säga. Men det beror på, han är mycket så här... Han snackar inte så jättemycket, inte. Han liksom... Har han en junglare som kommer hjälpa han i lane och sen vet om vad han ska göra med honom, då spelar han hur bra som helst. Som med Lulex den här gången. De hjälpte varandra mycket, han vårdade upp honom och sen kunde han spela aggressivt han ville. Han visste vart deras junglare var mestadels av tiden, så då kunde han bara köra aggressivt som helst. Men om inte han vet det så blir han lite mer passiv och sen... Då spelar han sämre, men om han har liksom lite mer koll och han känner att hans junglare spelar bra, då spelar han också bra. Så jag tror nog att den största historien, eller storyline, gående sin till EU LCS nu nästa år, det är ju nästan Unicorns of Love efter att de ställde till med stor skräd mot TSM. Och jag menar, det är liksom... Jag antar att folk tänkte först när de kvalde in på Millennium bara, ja, men de kvalde in mot ett lag som ändå var på väg ut ur LCS. Och sen så när de ändå vinner då mot ett lag som har vunnit en LCS-split då i USA, så tänker folk bara, men wow, hur djup är liksom talangen i Europa då? Känner du liksom att ni är då på ungefär samma resa med att ni kan ta, liksom ta och besegra LCS-lag liksom ungefär på lika på samma skala som Unicorns of Love gjorde på EM San Jose? Ja, alltså det beror ju helt på. De där games som de spelade mot dem, det var ju liksom, de körde 10 för unga. Jag tror inte de har spelat mot det någon gång innan. Så de var nog lite så här, hur fan ska vi spela mot det här liksom? De har ju ingen aning om det, antar jag i alla fall så. Och sen tror jag att han fick in en level 2 gank mid mot extra för LeBlanc matchup som LeBlanc vinner om man får lite övertag så man bara kan stompa mitt. Och Santorin oftast när han, vi har ju spelat med honom innan när vi körde i sina Eclipse. Om någon lane dör tidigt så där så blir han lite halvarg och sen då går han in och bara, han kör bara djungel och han gankar ingenstans och då har han ingen impact på gamet. Och det, jag tror det var det som hände mest i deras game, att Kickis gick liksom in och
Ja, han gjorde early games. Han gjorde early gangs och bara köttade runt. Gjorde så att Lanes började vinna medan Santrin bara jungla för att han inte riktigt visste vad han skulle göra mot... jag vet inte vad han spelade andra gamet och Kikis. Han spelade 10 första, sen så... Wukong. Spelade han Wukong. Jag tror inte de har tränat mot det någon gång, så de var nog lite fundersamma hur de skulle spela mot det. Mm. Men så var ser du det är H2K placerad realistisk i nästa LCS-säsong ungefär? Jag tror nog vi kan ta topp 5, tror jag. Liksom bara direkt, det bara sa det direkt, ni verkar väldigt självsäkra. Ja, alltså... Det beror ju på helt hur vi får, alltså, jag vet inte, det bara känns som att vi skulle kunna ta topp 5 i alla fall. Okej, då, jag har inte så mycket mer att fråga, så några shoutouts eller någonting? Nej, det är lugnt. Okej, då, tack så mycket. Ja, tack så mycket.